My Skarsgårds mörka förflutna, sanningen om åren som gift med Stellan. My Skarsgård och Stellan Skarsgård var gifta i 32 år. Anledningen till parets uppbrott var, enligt My, alkoholmissbruket som hon vid tiden led av. I en intervju med Axang Magasin berättar hon om den tuffa tiden. My Skarsgård, 66, var tidigare gift med skådespelaren Stellan Skarsgård, 71. My och Stellan träffades redan när My var 18 år gammal och hon lämnade sin hemort Kalmar för att flytta norrut till sin blivande man, Stellan Skarsgård, i Stockholm. I 32 år var paret gifta och fick tillsammans 6 barn, Alexander Skarsgård, 46, Gustav Skarsgård, 42, Sam Skarsgård, 40, Bill Skarsgård, 32, Eja Skarsgård, 31 och Walter Skarsgård, 27. 4 av barnen har gått i Stellans fotspår och valt en karriär som skådespelare. Själv är My läkare och alkohol- och drogterapeut. My Skarsgårds relation till alkoholen. My har tidigare lidit av ett tungt alkoholmissbruk, vilket hon öppenhjärtligt berättat om i en intervju med Axang Magasin. Hon menar att alkoholen tog en plats i hennes liv först när hon flyttade till huvudstaden. Jag blev chockad över den roll som alkoholen spelade där. Motvilligt började jag dricka själv för att stå ut med de negativa känslor jag fick av att umgås med folk som drack, berättar hon för Axang Magasin. Vidare berättar hon att hon inte drack några stora mängder och att hon aldrig blev berusad, vilket gjorde att hon inte fick några negativa konsekvenser av alkoholen och trodde därför att hon var säker. Det var först när hon kom in på den tuffa läkarutbildningen, i kombination med att ha 3 småbarn hemma, som My började uppskatta den avslappnande effekten som alkoholen kunde ge henne. Under studietiden utökades familjen ytterligare, hela 3 gånger, vilket gjorde att hon fick ta flera långa studieuppehåll. Det blev många studieuppehåll. Samtidigt började Stellan jobba mycket utomlands och vi följde ofta med. Jag hade blivit flygrädd och började dricka inför varje resa, även om klockan var 6 på morgonen. Bara några veckor innan hennes examen, fick My beskedet om att hon fått en aggressiv variant av livmoderhalscancer. Hon förtydligar att hon inte skyller på cancern, men att alla känslor kring diagnosen var svåra att hantera. När hon blev erbjuden ett glas vin av sin svärmor, var det som att skräcken hon precis känt, var som bortblåst. Efter det blev alkoholen en allt mer viktig del av hennes liv. Alkoholmissbruket blev orsaken till skilsmässan. Begäret efter alkohol blev allt mer påtaglig i Mys liv och till slut började det gå ut över relationen till maken Stellan, som blev allt sämre. Den sista tiden följde jag inte med på resorna. Jag skyllde på att barnen inte mådde bra av att ryckas upp, men i själva verket var det bekvämt för mig när han inte var hemma för då kunde jag dricka i fred. Han hade börjat ha synpunkter på mitt drickande, berättar My i intervjun. Paret skilde sig 2006 och My menar att det var på grund av att Stellan inte orkade mer. Då visste jag inte hur jag skulle överleva. Jag åkte ofta till landet ensam och drack, kräktes blod och trodde jag hade levercirros, men sökte inte hjälp. Skammen var så stor att jag hoppades få dö med hemligheten. My Skarsgård blev nykter 2006. När My till slut sökte hjälp hade hon 3,14 promille i blodet, men kroppen var så härdad att det inte ens märktes att hon druckit något.
Hennes lever var förstorad, men hon hade inte söros. Hon lyckades till en början hålla sig nykter, men på andra permissionen började hon dricka igen. Hon lades återigen in på avgiftning 2006 och sedan dess har hon hållit sig nykter. Hon utbildade sig till alkohol- och drogterapeut för att kunna hjälpa andra.